Och välkomna till ännu ett nytt avsnitt utav Hardcore med Hampa. Och som ni ser, det är soluppgång, äntligen. Och jag stod faktiskt inne och väntade lite innan jag började spela in och kolla lite ljudinställningar och sånt. Och jag antar att det här inte kommer låta allt för högt i alla fall. Och där tog min första stenpickax slut. Det var inte så bra. Men nu är det nästan fullt ut dag, så jag borde komma ut. Nu du, nu jävlar. Nu bränner han i helvetet. Vänta på att han brinner. Slut. Vänta. Han lämnar nu. Så, nu vågar jag mig ut. Så. Här har vi ben och pilar. Sånt kan vi få användning för. Och kreper. Jag vill ha dig spindel och din hjälp. Du kan behövas. Så. Och. Tack. Nu fick jag bara. Oj, jag fick två stycken så. Shit. Jag blev så rädd där. Men i alla fall, vi begynner oss mot djungeln. I fortsatt sökning efter får. Då. Och jag har en bra känsla inför den här säsongen, måste jag säga. Känns verkligen som jag kan få till det bra. Så. Men det är fortfarande bara höns jag ser. Och jag ser jag har massa ägg nu också. Så jag kan säkert göra massa. Jag kan göra pumpaj. Jag vill att det skulle gå för sig. Ägg igen. Annars får jag vandra igenom den här djungeln. Så länge jag hittar hem bara så. För jag måste verkligen. Jag är väldigt inbiten nu på att hitta får. Där hade vi en till. Massa fler ägg. Hur många ägg har jag nu? Jag har 12 stycken. Så jag samlar på mig. Där har vi katt. Eller ocelot. Undrar på vad man vill kalla det. Jag kanske borde. Oj. Sing av där hur man nu gjorde. Det var inte helt någonting. Nej. Vänta. Precis när jag gjorde det så. Började det regna. Så jag bara. Har det kommit någon ny glitch som gör att man kan. Eller. Vad ska man säga. Någonting nytt som gör att man kan. Ändra regn och så. Ja. Nu. I alla fall en liten trevlig känsla i Minecraft. Regn. Regnen borde sänka ljudet lite. Ja, jag gör det. Så. Nu hör ni kanske ingenting i Minecraft, men det får ni ta eller något. Och nu kommer det snö i alla fall. Det är bättre. Och i öknen så kan det såklart inte regna. Här var det ju skönt. Eller rättare sagt, öken man kan ta någon nerbörd. Och precis som i förra säsongen så hittade jag en dungeon. Och den här förstör jag med gott samvete. Så. Ska vi se om vi hittar någon kista, vilket jag gör. Och en dubbelkista till mig. Oh yeah! Här fanns mycket. Florence 3. Det är grymt. Nu jävlar. Nu har jag råd med en båg också. Perfekt. Jag tar också med mig kistan. Finns det någon mer här? Nej, det borde inte finnas. Nu har jag rensat. Nu har jag rensat det. Helt enkelt. Kaktus. Och nästan. Apropå det. Jag dog faktiskt förra gången i en öken. Så. Det var därför att jag trodde att enemies spawnade fler i öknen och det gjorde de. Men det gav inte mig precis någon fördel. Och där är det ett berg, va? Eller? Är det bara en genereringsbugg? Ja, det är en genereringsbugg, eller? Jag har aldrig någonsin sett ett sandblock så högt upp. Åh, village. Ha, perfekt. Det känns som att jag bara har tur i det här avsnittet. Oh, shit.
Och varför tappar jag inte hunger? Jag är på hardcore. Ja, hardcore. Ja, nu så. Nu. Nu funkar det. Då ska vi se om inte vi kan skaffa på oss lite saker som finns här. Här, vi kan se vad du har. Ja, du tog ju bara mest. Men låt mig komma in. Tack. Så, fisk vill du ha. Böcker kan vara bra som bokhyllor. Och också för bokhylla. Har du ingen smed? Nej, det var ingen smed. Ja. Jag ska i alla fall länsa ner deras potatisland. Eller, nej, morot. Vad är bäst egentligen? Jag har ju köpt potatis. Känns mest rättvist. Potatis räddade ju faktiskt Sverige under en tid för länge sedan. Och nu har jag fullt inventory, hur fort som helst. Sänker jag musikvolymen igen. Så. Vad kan jag slänga ut då? Jag kan slänga ut då. Den behövs inte. Eller i och för sig, den räddade ju mig faktiskt lite i förra avsnittet, men det spelar väl inte så stor roll. Här har vi mer potatis, va? Nej, också morot. Det är bara morot här, känns det som. Bäst att plantera tillbaka också. Vissa ställen. Oh. Kunde det inte varit mer potatis, då hade jag blivit sketaglad. Faktiskt. Och nu också när jag har skaffat sadlar så kanske jag borde köra på det nya snapsavsnittet som kom förra veckan. Och det kommer väl antagligen något nytt den här veckan också. Och vi ser vad de har funderat på då. Jag gillar verkligen inte att de ska lägga in just hästar i Minecraft. Det känns som att de passar inte in helt enkelt. Jag vet, det finns kor, får, grisar och de, men de är ju klassiska. De har ju funnits hur länge som helst. Och annars, jag gillar inte det igen. Sorry, Jeb, men det är verkligen ingenting som jag vill ha i Minecraft. Eller för sig, jag har inte provat att ha hästar. De kanske är nödvändiga. Se, jag vill ha. Titta. Ska se om jag kan hitta någon får här. Annars beger jag mig hemåt igen. Och jag antar att jag borde kor. Ja, då borde nästa mob som kommer vara får. Om jag inte har helt fel. Där var vi får. Yes. Grymt, men vad fan gör de där uppe? Lika bra dör de. Jag kommer ändå bara använda dem som säng. Eller till säng då. Kanske få hitta några andra sen i så fall. För att det skulle behövas. Jag är lika bra död. Jag kan inte ta in dem i inventoriet, så jag tar och slänger ut frön. De ska man nog antagligen inte att ha en behövelse för, eller vad man ska säga. Så, och nu har jag tre ull, ja. Perfa. Då beger jag mig hemåt, om jag kommer ihåg riktningen hemåt. Det vill säga. Och det tror jag att jag gör. Korna kan väl få vara här om du vill. Ja, jag låter dem vara här. Annars springer jag väl hit och dödar dem igen. Eller dödar dem. Vad nu vill jag säga. Grotta. Här borta har vi den snöbiomen som jag såg vid öknen. Och jag känner mig lite lost faktiskt. Kan man båta sig hem? Tror. Nej, det är lika bra att gå. Eller springa beroende på vad man säger. Och nyss har jag också stängt av
Raiders mod. Kanske borde sätta på det igen. Tur att jag kom på den, fast jag kom på den nu. Och nu kan man tydligt se också att det är på väg att bli natt. Och det faller mig inte precis i smaken, för jag vill ha dag. Just det, här tar det. Här tar det. Eller? Nu blir det här jätteorsakligt plötsligt. Och förresten, om ni undrar varför jag kanske inte använder just texture packet som ni föreslog till mig, om ni har gjort det, så är det för att jag spelar in det här avsnittet direkt efter. Så är det inte, jag ska inte precis låtsas att jag fått feedback, om man säger så. Antar att det kommer bli rätt bra. Där har jag ens på shaders nu. Eller? Sen finns det ju också det här ultra texture packet också. Man får så här fint vatten. Om man nu ska kalla det. Men jag tycker inte att... Jag tycker det ser mest buggigt ut. Så jag vill göra det här istället. Känns bättre. Och nu låser sig mitt fraps vid 30 fps. Så jag spelar in i 30 i och för sig. När det har varit i 60 så har den slåst sig vid 60 tror jag. Eller så har de fixat det. För jag använder ju som ni vet fraps till Minecraft som att DXStory vägrar spela in ljudet i Minecraft. Vilket ljudkodeken kör med. Jag kör mest med lame mp3 för det låter finast enligt mig. Så tar det inte heller så mycket på datorn. Det har bara varit vandring i de här två senaste avsnitten. Så jag kanske borde göra ett hus nu. När jag får tillgång till det, om man säger så. Och nu är jag i djungeln, så då kommer det såklart börja lagga mer. När jag spelar in. För utan någon anledning så drar djungeln mer minne. Men eftersom jag har 8 GB RAM i Minecraft som sagt. Så ska det nog inte vara några problem. Epic fail. Signerat handorden. Hitåt bara. Närmast. Zombie. Jag är lost. Jag är helt jädra lost. Hitåt då. Nu känner jag mig lite, känns som. Eller? Här har jag ingen aning om vad jag är. Oh, det här är läskigt. Det här är riktigt jävla läskigt. Hoppas bara att jag inte dör på det sättet. Är det hittat? Just det, här är jag. Här. Nu har jag i alla fall en aning om vad jag är. Måste jag ta vägen runt om dig? Tyvärr. Och springa bredvid dig. Springa hit. Här är det. Jag vill inget efter mig nu. Nej, bra. Då så. Nu så har jag ingenting där i. Däremot så har jag trä och trä. Och det ger vi en säng utav. Så vi kan lägga här. Och så somnar vi i den. Ska inte sluta regna. Regn! Sluta! Tack. Borde lägga ut kistan också. Kistorna. Eller för sig. Jag ska nog bygga ett hus idag. Så jag gör lite som jag har gjort förut, antar jag. Jag gör en snabb timelapse på det här när jag gräver upp hela det här. Så slipper ni vänta. Eller vad ni ska säga. Får se. Kanske borde jag bygga. Jag ska bygga huset i så fall. Du vill inte bo med mig, va? Nej, tack. Eller? Nej. Fint. Creeper. Spräng inte marken nu då. Tack. Ja, nu tog han på ett slag. Och för sig. Ja. Jag är lite trött.